Vi är i Örebro och vi har en vinnare från spelartruppen, Nordin Gerzic. Ja, exakt. Det var inte så svårt att vinna idag faktiskt. Det var rätt så lätt. Du trodde först att du inte har spelat så mycket. Du sa att du kanske inte är bäst, men sen så gick du och slog allihopa. Ja, exakt. Jag är lite smartare än dem på fotbollsplan. Så jag använde det och det var därför jag vann. Och hur känns det att vara här med alla supportrar och så som kommer hit och alla och hälsat på er och autografer och så? Nej, jag tycker det är grymt. Fantastiskt att så många som kommer. Och jag tycker faktiskt att hela den här grejen är grym. Spelarna får komma närmare supportrarna. Supportrarna får komma närmare spelarna och umgås och spela tv-spel. Det tycker jag är grymt. Och Niklas Eliasson sa ju att han garanterat vinner här. Och vad har du sett honom då? Nej. Så det blir Gerzic som vinner? Exakt, så enkelt.